Nu är tåget färdigväxlat och allt det förarbete med tågets iordningställande och avsyning som började redan i S-gruppen ska fortsättas göras klart. Om vagnarna inte redan förut sammankopplats så sker det nu. Vagnavsynaren ser till att avstängningskranarnas och omställningsanordningarnas lägen är riktiga. Han kontrollerar slangkopplingar och i förekommande fall också värmekablar. Slangkopplingarna ska vara kopplade och kopplingskranarna öppna. Han ser också till att inte använda slangkopplingar är upphängda ordentligt på sina hållare. Skruvbromsarna måste också ses till. Här lossar avsynaren en skruvbroms och tittar efter om tärningen är fullt nedskruvad. Bromskontrollen får inte försummas i någon enda detalj. Och nu slutföres färdigkopplingen av tåget. Enligt växlingsinstruktionen ska kopplen skruvas åt så att buffertarna stadigt berör varandra, koppelsvängen säkras och reservkopplet hängas upp i sin reservkrok. Här går det till enligt instruktionens alla regler. Vagnavsyning måste också göras vid de avgående tågen. Det kan ju tänkas att någon skada uppstått under själva rangeringen. Viktigast av allt är att kontrollera att inga skador uppstått som kan äventyra trafiksäkerheten. Därför är granskningen särskilt noggrann då det gäller löpverk, drag- och stötinrättningar och bromsanordningar. Utan en effektiv och ansvarsfull vagnavsyning kan man inte vara lugn för trafiksäkerheten. Ja, nu är bromsledningen i ordning. Lokföraren underrättas, klart för laddning. Medan laddningen pågår passar vi på och sätter upp slutsignalerna på sista vagnen. Antingen lykta, som här, eller också om tåget bara går i dagsljus, skärmar. Det är laddat och klart, och nu undersöks bromsledningen. En portativ manometer kopplas till sista vagnens luftledning. Ledningstrycket kontrolleras genom manometern. Innan bromsprov av något slag görs måste föraren ha övertygat sig om att tåget är fullständigt uppladdat och ha undersökt tätheten hos bromssystemet i tåget. Det gör han genom att lägga förarventilens handtag i mittläget, varvid huvudledningstrycket inte får sjunka mer än 0,5 kilo per kvadratcentimeter på 1 minut. Kontrollen fortsätter. Här behövs en ny tätningsring. Då man sätter på en ny sån måste man alltid se till att gummiringen läggs i rätt och att den inte skadas. Det är förbjudet att skära i ringarna för att därigenom lättare få in dem i kopplingsnäven. Då blir ringen obrukbar. Nej, så här ska det ske, även om det är en liten smula besvärligt. Med signalen bromsa börjar det egentliga bromsprovet. Har alla inkopplade bromsar gått till och är slaglängden den rätta? Det är frågan. Det är noga med att slaglängden håller sig inom de föreskrivna gränserna, 110 till 175 mm. För kort slaglängd kan förorsaka fastbromsning av hjulen, för lång kan ge dålig bromsverkan. Här var slaglängden tydligen fel och nu ska den justeras. Men det gäller att vara försiktig. Först stänger vi alltså av regleringsventilen och tömmer systemet med lossningsventilen. När den felaktiga slaglängden ändrats ger vi signal att bromsen ska lossas. Därefter kontrollerar vi att samtliga bromsar är loss. Nu är det tydligen klart överallt och bromsprovaren kan anmäla detta till tågexpeditören och till lokföraren. Om han funnit något anmärkningsvärt under bromsprovet anmäler han samtidigt detta. Så kommer tågexpeditörens kontroll. Han gör på rangerbangården den översyn som annars påvilar tågbefälhavaren. Han avsynar alltså tåget då det är färdigväxlat, kontrollerar sammansättning, omställningsanordningar, laster och allt sådant. Men tågexpeditören har mer att göra. Han ska till lokföraren lämna uppgift om antalet axlar, om tågvikt och om bromskraft. Han ska också lämna fram eventuella order till lokföraren. Och framförallt ska han inte glömma att av lokpersonalen ta kvitto på att den mottagit orden. När tillstånd till avgångssignal erhållits av tågklareraren på personbangården och utfartssignalen ställts till kör, ger tågexpeditören avgångssignal. Tåget rullar ut från bangården mot Nyöden. Men vi vänder tillbaka för att se hur skadade vagnar repareras, och så ska vi också ta en titt på omlastningen av styckegods. Det här är vagnreparationsgruppen och dess verkstad och smedja. Skadade vagnar lagas här. Verkstaden har 2 spår och utrustar med alla de verktyg som behövs för de vanligast förekommande reparationerna.
Där finns förresten också möjligheter att prova tryckluftbromsen. Det var fel på hjulringen på den här vagnen. Fjäderklämmor sätts på för att hålla uppe vagnsfjädrarna under lyftningen. Vagnen har förstängts så den står fullständigt stilla. För att tillvarata spilloljan sätts uppsamlingslådor under lagerboxarna. Därefter tas boxlocken bort och smörjlådor med dynor tas ut. Domkrafterna sätts på lämplig plats under vagnen och pallas under. Så lyfts vagnen. När den kommit tillräckligt högt tas lagerboxarna bort och bromsbommen med hänge lyfts upp. Lägg märke till hjulplattorna i hjulringen. Sedan den skadade hjulaxeln rullats undan kommer ett nytt, felfritt hjulpar fram. Det rullas under vagnen, lagerboxar med tillbehör sätts dit. Vagnen sänks och görs klar. Bromsskorna slits hårt och behöver nya sulor, precis som vanliga skor. För att minska reparationskostnaderna görs skolagningen på platsen. Det går vanligen så till att brukbara bromsskohus helt enkelt förses med nya sulor. Den utslitna sulan skiljs från bromsskohuset genom att bultarna borras ut och slås bort. I smedjan sker den egentliga sulningen. Fliggarna är stora nitar, nog är det kraftiga don. Då hopnitningen är klar sätts handtaget på, sulans undersida putsas för att nitarna inte ska hugga i rälsen, hela skon rödfärgas och så kan den åter träda i tjänst. Omlastningsbangården ligger med sina byggnader norr om rangerbangården. Den har åt väster en spårgrupp för ankommande vagnar, omlastningsmagasin med dess spår och längst österut en spårgrupp för avgående vagnar. Omlastningsbangården är också en så kallad fallbangård. På det spår som leder till omlastningsmagasinet nedbromsas de ankommande vagnarna. På en av lastbryggorna finns en lyftkran för omlastning av större pjäser. Själva omlastningsmagasinet har 4 genomgående spår och ett kort bomspår. Det är en omfångsrik anläggning, störst i sitt slag i landet och rymmer 70-75 vagnar. Öster om magasinet ligger en grupp med 3 spår för färdiga vagnar. Passagespår och bomspår kompletterar utrustningen. Ankommande lastade vagnar intas på magasinets mittspår. Därifrån sker omlastningen till de avgående vagnarna som står uppställda på spåren bredvid. Det är mycket gods av många slag som omlastas här och allt omlastningsarbete går på ackord. Avgående vagnar är försedda med adressskyltar. Inlastningen blir då både lättare och säkrare. För att ytterligare underlätta arbetet står vagnarna om möjligt alltid på bestämda platser i magasinet. Den här skylten visar vagnens lastningsplan. Sådana skyltar till ledning för kärrare och stuvare finns på alla vagnar för vilka särskilt lastningssätt föreskrivits. Då det är fråga om tyngre gods så måste man ta till kranen. Den här lyftkranen tar upp till 3000 kilo. Om kranen inte kan ta godset direkt till annan vagn så får en mekanovagn rycka in som mellanled. Med mekanovagnen går allting lätt och smidigt. Och så är vagnarna omlastade. Då det släpps ut ur magasinet sorteras det på de så kallade gaffelspåren i olika grupper. Avgångsklara vagnar, tomma vagnar och vagnar som inte är färdiglastade. Från gaffelspåren hämtas vagnarna med växellok. De som är klara för avgång dras upp till infartsgruppen och där sorteras det till det tåg med vilka de ska avgå. Hur den sorteringen sker, det vet vi redan, för det sker på exakt samma sätt som vi tidigare beskrivit. Och så fortgår arbetet dygnet om och många hundratusentals vagnar rullar årligen genom detta järnvägarnas vägskäl för att sedan med tusentals tåg spridas ut över hela Sverige.